Hjärtligt välkommen till dagens video. Idag spelar vi lite Apex. Och se om det funkar lite bättre. Men ni ska tänka att jag är inte världsbäst på det. Jag är nästan lite newbie av mig. Så det behöver ni inte skriva i kommentarerna, för det vet jag redan. Saker i bakgrunden är för att mina barn är hemma. No cluster foxtrots in my unit. Let's run this. This outfit could use some high caliber accessories. Och jag kommer inte prata så mycket under det här. Jag kommer ihåg så, jag är inte bäst på det här spelet. Man försöker sitt bästa. Let's do this. Gibraltar's pumped and ready. We move this way. Och som ni ser litar jag mycket på de som spelar med mig. Bäst på det här. Än det jag hänger på. Och som ni ser förlorade vi första ronden. Det är väldigt mycket väntetid som det står. Rond 2 in 9 minuter.
försöka. Och hoppas på att den sista som är kvar är bättre än oss, men ibland går det inte som man vill. Som ni ser. Jag tror att det är högst 3 ronder man spelar per gång. Det är bra att titta vilket håll andra alla tar. Det är inte enklaste. Hålla ihop. Men försöker sitt bästa. Och som du ser förlorade vi. Ni får gärna skratta hur mycket ni vill. Men var inte elak i kommentarerna. På min sida så är man snälla mot varandra och inte. Ska vi elaka kommentarer? För det är mycket hat i världen som man inte helst inte vill vara med om. Det är många som fick hatkommentarer bara för att man suger på ett spel. När man ändå har sagt i videon att jag är inte bäst på det här spelet. Det är jag inte. Men jag tränar väl bli bättre. Och ibland är det som... Ibland är man bara väldigt dåligt på ett spel. Men för det... Ibland är det bra. Och ibland är det dåligt att suga på ett spel. Men jag vill testa för att spela det här spelet och spela in det och se om det är många som kollar. Och sen om det inte så många som kollar. För jag försöker komma på sätt så att jag kan växa min YouTube-kanal. Så det kommer vara så att jag kanske laddar upp en Apex-video, en till två Apex-video i veckan. Where's the fun in that? Göra. I cannot wait to win this match, friend. Man kan bara hoppas, nu har vi nog visst är den där som vi har där sista. Nu har vi bra på att söka området och så. Och den jag väljer, den är kanske inte bäst i... Det. Beautiful. We're getting some quality face-to-face time. Jag kommer satsa åt höger. Så här ser hennes emot ut. Fight.
illa när man har folk som skjuter på en. Men du får lärarna lämna snälla kommentarer, ge tips hur man kan spela så att det blir bättre. Och som ni ser, skjuter dem och slåss. Det bästa alltid kan jag då är att försöka klara sig själv. Hoppas på det bästa. Det är arena, så är det ju bäst att man går ihop som ett lag. Som du ser så är det många som springer framåt. Inte det bästa sättet. Hamnar man i ett lag som inte alls är bra på det här. They think they're winning. Takes more than that to crack a diamond. Men Apex-videorna som jag gör kanske inte blir de längsta. Där. Hostile over there. Old father, give me sight. Nu har ni sett lite vad arena vi är för någonting. Så nu ska ni kan få se när jag öppnar mitt pack här. Jag hittar de bästa grejerna.
Men tack för att ni kollade på dagens video. Glöm inte bort att gilla, dela, kommentera, prenumerera på min kanal, Dödlig Kryten. Men lämna inte elaka kommentarer, för det gillar ingen youtubare. Så jag ber er, ta hänsyn till att jag inte är bra på det här spelet, men jag tränar för att bli bättre. Men tack för att ni kollade. Ha en bra dag.